Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt och det djupa samtalet. Idag är jag med mig en väldigt, väldigt speciell gäst i studion och det är Runar Sørgaard. Välkommen hit. Tusen tack. Det var 19 dagar sedan du kom ut ur fängelset. Du har suttit där då i 14 månader. Jajamän. Hur känns det, får man fråga det? Hur kom jag ut? Det känns fantastiskt. Det har varit skönt. Jag är ju en fri själ. Så att jag är inte direkt född för att sitta inlåst i en cell och i ett fängelse. Så att det känns fantastiskt bra. Jag har hört på en film när du kom ut där att du hade hungerstrejkat i nästan 70 dagar. Eller var 67 dagar totalt. Ja, varför gjorde du det? För jag försökte få gehör från personalen, men det gick sådär. Så att jag satt ju i 7 fängelser på 12 månader. Så att det var ju minst sagt en berg- och dalbana och det var svårt att få gehör för det som man tycker ska vara en självklarhet, nämligen att lagar och regler och paragrafer ska efterföljas och gälla, så att säga. Men det var tydligen inte riktigt det som var resultatet av det. Så att enligt planen så skulle jag ha varit ute 25 april. Sen på frigång och sen så skulle jag ha varit på fotboja den 27 september. Ja, vad jag förstod, du fick 20 stycken anmälningar mot dig när du satt inne. Nej, det räcker nog inte. Vad, ännu mer? Ja, alltså jag fick ju till och med 25 dagar påbackning. Så att jag skulle ha muckat då i januari, den 9 januari. Men jag kom ut den 3 februari för att det var tydligen någon eller några som inte tyckte att jag skulle komma ut i april och i september. Det där är någonting jag har tänkt på. För du har ju nämnt för mig innan i ett samtal som du hade att du blev trakasserad under den här tiden. Berätta. Nej, men trakasserad. Det var väl mer det att det fanns en märklig outtalad behandling som gjorde att både personal och även andra intagna reagerade ganska kraftigt och kraftfullt på. De ansåg att jag behandlades väldigt illa och väldigt taskigt. Och det kan jag ju i och för sig hålla med om med facit i hand. Men det har inte gått någon nöd på mig på det sättet. Nej. Men det har ju varit en bizarr resa de här 14 månaderna. För man tänker, jag tror att många tänker att du är en väldigt frispråkig person. Du har gjort många uttalanden genom åren som många kanske skulle vilja ha gjort men inte vågat. Men du har vågat. Kan det vara så att du behandlas lite annorlunda för att du men att du är så frispråkig som du är, att det kan finnas en koppling, eller? Ja, alltså, det är väl ingen hemlighet att Sveavägen 68 tycker väldigt illa om mig. Och det är jag stolt utav, om jag ska uttrycka mig rätt ärlig. Men det är klart att jag har aldrig backat för någonting. Jag har alltid, ända sedan jag var barn, men framförallt nu med hela mitt vuxna liv, har jag varit väldigt frispråkig. Jag säger vad jag tycker och jag menar vad jag säger och jag säger vad jag menar. Och den kombon är inte så jätteoptimal. När jag kom ut här för 2 veckor sedan så min manager och hennes man, de berättade under första middagen att de hade kommit till insikt om en ny sak medan jag har varit borta då. För att de har ju då varit på massa tillställningar och fester och sådana saker. Och då säger då Simon, som heter, att jag har upptäckt en sak, och det är att det finns 3 saker och ting man inte ska prata om på fester, middagar och tillställningar. Det ena är religion, det andra är politik. Och det tredje är Runar. Och den insikten, den funderade jag lite kring och reflekterade över. Och det är nog så att jag väcker nog en del känslor. Jag vet inte varför, om jag ska vara helt ärlig. För jag tycker att jag är en hyfsad schysst snubbe sådär. Men uppenbarligen så väcker jag känslor. Jag försöker inte att väcka några känslor, jag bara försöker vara mig själv och vara liksom autentisk eller liksom äkta i sättet jag behandlar människor på och samspelar med min omgivning. Men kan det inte vara så idag? Det finns många profiler, kända profiler, jag nämner inga namn, men som säger vad folk tänker, och bara det i sig själv gör en person lite kontroversiell.
Kan det inte vara så? Du säger det många, du beskriver ju det i din bok här också, redan när du var liten, så du gillade att busa, du gillade att gå utanför den här boxen. Jag har aldrig riktigt lyckats behålla mig innanför det där A4-arket, om man säger så. Men, ja. Men alltså jag är väldigt spontan, jag är uttrycksfull och jag är passionerad. Och det är klart att den kombinationen kanske inte är så jätteoptimal alltid. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Jag tänkte på, du nämnde din lärare, jag kommer inte ihåg vad han hette, Svein eller någonting sånt, som tyckte att du var duktig i skolan, men du pratar så mycket och gillar att umgås så mycket med kompisarna. Jag tänkte på det där. Jag var mer fokuserad ofta på det sociala livet i klassrummet än kanske att plugga så där jättemycket, för jag hade väldigt lätt för mig. Mina vänner, de fick plugga jättemycket för att lära sig saker, och jag hade det privilegiet att det fäster sig ganska snabbt här uppe, och det utnyttjade jag till max. Kanske inte så här jättebra alla tillfällen, men jag tog mig i alla fall genom skolan på ett hyfsat bra sätt. Du har ju gått 14 månader som du har varit borta. Under den här tiden har det ju hänt väldigt mycket saker. Twitter har tagits över av Elon Musk. Frihetsrörelsen hade en stor demonstration här i Stockholm med 10 000 personer. Bokmässan drog enormt mycket folk. Vi var första gången vi var utan dig faktiskt. Du har ju varit med 2 gånger tidigare. Men det var minst 2 000 personer. Grattis. Och det har hänt så mycket saker. Och jag tänker så här, du har ju blivit lite en profil för frihet på något sätt. Hur känns det att ha varit borta under den här tiden? Och du bara har varit utanför, suttit inne. Ja, det har ju varit väldigt annorlunda. Men jag bestämde mig från dag ett att jag skulle vara fokuserad, jag skulle utvecklas, jag skulle lära mig och jag skulle jobba. Så att jag har under tiden som jag har suttit inne så har jag intervjuat nära 200 fångar. Jag har skrivit 2 böcker, jag har förkovrat mig i böcker och i studier, så jag har väl läst 40-50-tal böcker. Och jag har haft fullt upp, kan man säga. Jag har försökt i alla fall att sitta i cellen, men de flyttar mig lite kors och tvärs här och vart. Allt ifrån inom anstalterna till liksom transporter i midjebälte och fotlänkar och handklovar. Så att det har varit en bizarr. Ja, det låter ju helt... Ja. Ja, det låter verkligen bizarrt. Ja. Jag tänker på en annan sak. När du och jag talades vid för första gången, tror jag, för 4 år sedan, i samband med den första bokmässan, då hade, som jag uppfattade, både du och jag en ganska mörk bild av vad världen var på väg. Men idag så kan jag åtminstone känna att världen är på väg i en mer positiv riktning. Det är många som vaknar upp, det händer mycket positiva saker. Håller du med om den bilden? Är världen på väg i en bättre riktning nu? Nej, jag tror inte det. Det är många positiva signaler som vi ser. Det är massa positiva saker som händer, och människor börjar väl mer och mer och falla till den konklusionen att man kan inte förlita sig på vare sig samhälle eller politiker, utan man måste göra sin röst hörd och man måste våga och stå för någonting någon gång. Och jag tror att i det avseendet att människor blir mer modiga. Vi har ju det här gamla uttrycket att en svensk tiger. Tack och lov så är jag inte svensk. Jag är norsk, men jag bor i Sverige, jag har mina söner här, och jag vill inte tiga, utan jag vill stå för sanningen, jag vill stå för rättvisa och jag vill stå för den individuella friheten som är oerhört viktig i en demokrati, nämligen att våga och tycka, våga och säga och våga leva på ett sätt som var och en vill, oavsett ideologi, bakgrund, sådana här saker. Så att just det här, liksom den frihetskänslan, den tror jag är bättre och
och större nu, och det är ju positivt. För en sak som jag tänkte på när jag hörde dig första gången prata på första bokmässan, jag blev ju tagen av det talet och vi var många som blev det. Och du talar verkligen på ett kraftfullt sätt om frihet, yttrande, demokrati. Du gör det verkligen som, det är så äkta när du pratar. Ja, men tack. Tror du att du har en roll, eller vill du spela en roll i den här rörelsen som är på framväxt? Vad tror du om din framtid inom den? För du har ju blivit lite av en, ja, men en person som folk sätter högt när det gäller de frågorna. Ja, alltså, jag har också haft mycket tid också och reflektera. Mm. Jag har ju haft väldigt, väldigt mycket tid för mig själv. Ja. Det har varit liksom mig själv som jag har kunnat prata med och prata till. Mm. Och jag har ju landat i två saker. Ja. Det ena är att med mina ord och i mitt tal så vill jag förvandla människors hjärtan. Mm. Det är det ena. Och med min penna och min skrift så vill jag förändra människors tankar och människors idéer. Så att de två sakerna är för mig egentligen vad hela mitt liv alltid har handlat om. Men förr så var det mer att jag stod på en scen och jag föreläste. Men nu när jag upptäckte att jag kan uttrycka mig också i skrift, så har jag landat i att mitt tal, där vill jag vara en kanal och en person som kan förvandla människors hjärtan. Och det är kopplat med min tro givetvis. Men med min penna så vill jag förändra människors tänkande och deras idéer. Mm. En sak som jag tänker på, om vi ska gå tillbaka till den här fängelsevistelsen. Vad var det brutalaste, värsta som du var med om under den här tiden? Var det någonting du bevittnade, någonting du blev utsatt för? För du har berättat en del saker för mig. Någonting du vill dela med dig? Mm. Jag vet inte hur mycket jag ska säga nu, för att det kommer en bok här nu lite senare i år om hela den här bizarra verkställigheten. Men det som tog mig värst och som verkligen provocerade mig enormt mycket, det var på en av anstalterna så konfronterade jag ledningen med den pågående prostitution och sexhandeln. Och sen när jag konfronterade dem med den så tog det ett par dagar och sen så blev jag ivägskickad till ett nytt fängelse. Och jag nekades att göra en polisanmälan om sexhandeln och prostitutionen. Så att det tog 4 månader och 2 anstalter ytterligare innan jag lyckades få... Hur såg den sexhandeln ut och den prostitutionen? Så att man får en bild av det. Nej, det var ju prostituerade som kom in från utsidan och sålde sex. Och det var liksom, de gick ifrån rum till rum i korridoren nattetid. Och det var ju både, det var knark och det var sprit och det var sex som det var en menyliknande lista som man kunde beställa. Och det tog illa vid mig, speciellt när jag förstod också att det var ukrainska kvinnor, eller kvinnor, också inblandade. Och med tanke på den höga svansföring som då Sverige har haft och självklart ska ha i frågan när det gäller liksom att skydda och liksom erbjuda både frihet och hjälp och beskydd för människor från Ukraina, så blir det ganska, det rimmar oerhört illa med då att en svensk myndighet då liksom är en plats där det säljs sex och erbjuds prostitution. Och när man då som intagen konfronterar chefer och ledare, så blir då tar de bort dig istället. Tar man bort mig istället. Ja, läsarna kommer få läsa om det i din bok ännu mer. Ja, det kommer de få göra. Mm. Så att när jag kom ut, en av de första telefonsamtalen som jag tog, det var att jag hade fått av en av visselblåsarna som jag också då har. Jag har en 14-15 visselblåsare som jag har lyckats knyta till mig. En av visselblåsaren skaffade mig den privata mobiltelefonen till anstaltschefen som låg bakom mycket av det här sjuka agerande mot mig. Vill du ge namnet på honom, eller det kommer kanske i boken? Det finns på min Facebook-sida, så finns både namn och bild på henne. Men,
Men hon blev ganska chockad när jag ringde henne och jag spelade, som tur var, så spelade jag in hela samtalet. Så att det... Och det hittar vi på din Facebook-sida? Nej, inte ännu. Men nej, det kom, okay. Samtalet... Namnet hittar vi, namnet men inte bilden, inspelning. Bild och namn, men inspelningen den kommer, ja, kommer att komma senare. Men ja. Det var ganska hårresande. Och det gjorde... Det, alltså, det gjorde ont i hjärtat. Det gjorde ont och det var enormt provocerande. Jag förstår. Jag ska ställa en liten provocerande fråga till dig. Det är kanske inte så provocerande för dig i och för sig. Men du har berättat om att det var tufft på många sätt och vis. Mm. Men ibland är det även att det tuffa som du själv har nämnt. Man kan alltid ta med sig någon liten guldsten. Var det någonting där under den här fängelsevisten, under de här 14 månaderna som du på något sätt har tagit med dig som ändå är positivt. Som har fått dig att växa eller utvecklas som människa? En hel del saker och ting. Men jag har kommit till en massa insikter om hur svensk kriminalvård och hur totalt den har kraschat. Och hur i vilket eländigt skick den befinner sig. Mm. Och med tanke på det som händer på utsidan med polis, med brottslighet, allt det här som vi läser om varje dag i tidningarna, så är det som så att insikten som jag kom till, dels så har jag ändrat ganska radikal åsikt när det gäller bland annat bestraffning och straffsatserna. Jag har suttit med unga, alltså vanliga unga killar och insett att saker och ting som jag tyckte man skulle åka i fängelse för tidigare, där har jag ändrat åsikt. Är det så att du tycker man ska ha längre straff eller kortare straff eller annorlunda både straff? Både och. Vissa längre, men andra tycker jag inte att det ska vara den bestraffning som det idag är, för att det blir kontraproduktivt. Så att man ska absolut straffa de som ska sitta i fängelse. Mm. Men det är tyvärr så många människor som inte behöver att sitta i fängelse, utan det finns andra alternativ som jag tror är både mer samhällsnyttigt, som är mycket bättre samhällsekonomiskt och framförallt som kan bidra till att kraftigt sänka och minimera effekterna av den brottslighet som idag äger rum och finns runt om i Sverige. En sak som jag tror att du har märkt, eller det är väl ganska säkert, det är att det har varit en väldig diskussion och debatt kring det här med brännandet av koraner. Mm. Och där har ju Rasmus Paludan, som vi också har intervjuat, vi har intervjuat folk som har varit för koranbränning och emot. Men det här har ju varit en jättedebatt om det här. Men du var ju faktiskt en av de första, om inte den första, som redan 2004 gjorde ett uttalande om profeten Mohammed. Jag vill inte säga här vad du sa, men du fick ju en fatwa emot dig, om jag inte helt ute och cyklar. Ja, Två till och med, ja. Redan där var du tidigt ute. Mm. Vad tänker du om hela den här debatten idag? För den har ju på något sätt, du var den första och du fick ett oerhört hårt straff emot dig. Det påstås ju till och med att det var de som försökte förverkliga den här fatvan, det vill säga att ta död på dig. Ja, men så var det. Men idag har ju verkligen, nu är det ju Rasmus som är centrum här. Mm. Vad tänker du om han och det här med att bränna koranen och det som händer kring den här frågan? Jag tycker att bränna koranen tycker jag är meningslöst och jag tycker inte alls om det. Nej. Oavsett om det är koranen eller om det är bibeln eller om det är Toran eller vad det nu måste vara. Mm. Men med det sagt så är jag absolut förespråkare för rätten att göra det. Mm. För det är det som är demokratins skönhet. Nämligen att man kan få säga vad man vill. Man kan få skriva vad man vill. Och man kan få uttrycka sig på olika sätt. Och jag är ingen förespråkare för sådana extrema tilltag. Jag tycker det är liksom sjukt att han gör det. Mm. Jag tycker det är oerhört respektlöst mot muslimerna. Och jag tycker inte alls att man på något sätt ska ges heller medialt så mycket uppmärksamhet kring det eller till det. Men det är otroligt viktigt att rätten ska finnas att kunna göra det. För att vi tycker olika. Vi är inte en homogen skara människor i det här landet. Utan vi är
väldigt heterogena. Och det måste finnas möjlighet och frihet att uttrycka sig och göra utspel inom ramen av det här med, alltså som lagen talar om. För jag pratade med Rasmus och just det här du nämner nu, det var min kritik mot det här. Jag tycker inte man ska bränna heliga skrifter. Man ska respektera varandras heliga skriftler och annat också. Men samtidigt just att idag kanske det handlar om yttrandefrihet. Vi har fått ett så extremt samhälle så att människor får inte komma till tals på de normala plattformarna. Håller du med om det, att folk som egentligen borde få plats på de normala plattformarna inte får det, att de får ibland ta till uttryck som man egentligen inte kanske vill? Ja, alltså det är ju det som de hävdar då, de som gör de här sakerna. Jag tycker oavsett om det handlar om politik, om det handlar om tro, religion eller vad än det handlar om, för mig så är det en sak som är viktig, och det är respekt. Man måste visa respekt. Man måste också kunna ha en ödmjuk inställning till oliktänkande. Och inte på något sätt göra saker och ting som med ett enda syfte, nämligen att provocera. Provokation har sin plats och tidpunkt, absolut. Ibland så behöver man faktiskt provocera. Och jag gör det ofta med min penna. För att väcka en reaktion eller för att skapa utrymme för nya tankar att kunna planteras. Men att provocera på ett sådant sätt som direkt sårar människors liksom, viktiga hjärtefråga eller tro. Jag tycker att det är totalt fullständigt onödigt. En sak som jag har tänkt på. Man läser ju om dig titt som tätt i media. Och det har man ju faktiskt kunnat gjort alla år. Och det är någonting med din person. Första gången jag träffade dig så du lyser, det var många som sa det, du kommer in och bara lyser och sen går du upp på scenen och pratar som jag blev helt så här. Och jag vet att många andra tyckte det också, för du är väldigt väldigt bra på att prata. Tack så mycket. Men vad beror det på att media är så ibland nästan fixerad av det? vad är det? Har du någon idé om det? För jag har inte det själv. Men hela mitt vuxna liv så har jag varit en offentlig person. Det började med att jag var den här norrmannen som plötsligt flyttade till Sverige och la händerna på den svenska nationalklenoden. Men det var inte bara det att jag var norsk, utan jag var kristen också. Och inte bara var jag kristen, men jag var med i Livets Ord också. Det var liksom fem fel. så att jag fick en väldigt dålig start, så att säga. Så att jag väldigt, väldigt snabbt så blev jag i media. Och medialt så blev jag the bad guy. Och så har det varit i väldigt många år. Jag förstår inte varför, för jag är ingen bad guy. Men jag brukar ofta säga när jag föreläser att med glimten i ögat givetvis, utan när man lär känna mig så är det väldigt svårt att inte tycka om mig. men det är någonting med mig som, och jag förstår verkligen inte varför, jag gör helt ärligt inte det, som provocerar folk och som gör att det är den här vattendelaren på något sätt. Alltså jag har ju pratat med dig nu ett antal gånger och jag måste verkligen hålla med, man gillar dig, du är varm, du är härlig, du är öppen och du kan mycket. Men jag tror det kanske kan bero på att ditt liv, det innehåller på något sätt allt. Både det här bröllopet med Carola, med 4000 gäster, fängelse, du säger någonting som ingen annan vågar säga, du är pastor och... Nej, det är inte. Aldrig jag är pastor. Nej, okej, men du har åtminstone varit en person som har varit en viktig person i kyrkan, som man har upplevt det som. Jag var predikant, ja. Ja, men du är allt möjligt. Ja, alltså det är också det här som har gjort mig så medialt spännande, för att samtidigt som jag är en kristen och en predikant, jag talar på scener och konferenser och kyrkor runt om i hela världen. Och på samma gång så hänger jag med andra kända människor och jag rör mig på nattklubbar, jag simmar i alla olika vatten, och man får liksom inte, ekvationen går liksom inte ihop, liksom en kristen predikant ute på krogen med Brolin och Björn Borg och med Dr. Alban. Alltså,
det är en cocktail av både personer och miljöer. Man kan säga att du är mångfacetterad, kan man säga. Ja, det kan man kanske skriva under på. Ja. En sak som jag måste fråga dig om, vi ska börja avrunda lite här nu, men jag tänker, fick du många brev när du var inne? Var det människor som har kontaktat dig? Vi gjorde ju det bland annat här. Känner du att du har fått stöttning? Eller har du varit ensam där inne? Jag har fått vissa brev. Merparten av de brev som jag själv skickade ut och skrev, de kom aldrig fram. Och väldigt många har kontaktat mig nu när jag kommer tillbaka och berättat att de har skickat brev till mig och jag har aldrig fått de breven heller. Men det är en helt annan sak. Men alltså jag, nu när jag har kommit hem, det har varit fantastiska hälsningar och mejl och meddelanden som jag har fått. Och jag har ju liksom haft en 50, 60, 70 000 läsare på bara ett par artiklar här nu. Så att jag känner en enorm tacksamhet och ödmjuk tacksamhet för det stöd och den uppbackning som jag har fått. Det har värmt mig väldigt mycket och jag är väldigt tacksam för det. Så att stort tack till alla er som har skrivit och skickat med saker. Vi ska ju ha en ny bokmässa nu i slutet av sommaren eller i början när skolan börjar. Okay. Och du är som sagt varmt välkommen dit och även göra reklam för din bok. För jag tror väl att den har kommit ut då. Ja, jag hoppas det. Ja, jag tror att det är väldigt många som är spända över att få läsa den där boken. vi ska faktiskt ha en release-party nu på den här boken. För att det var ju corona och covid. Ja. Så vi fick aldrig haft det. Så vi ska ha en ny lansering av den här boken nu. Så ja, att, när ska ni ha det då? Förhoppningsvis så blir det här nu i slutet på mars eller början på april någon gång. Okej. Okay. Ja. Och då är det öppet hus eller är det några speciellt inbörda gäster? Eller? Ja, alltså, det kommer ju att vara gäster och lite uppträden och sådana saker och ting. Den finns även på ljudbok och jag blev väldigt glad för den blev nominerad till årets bok faktiskt. Liksom på Storytel. Ja, jag kan verkligen rekommendera den boken därför att den är väldigt personlig. Ja, och där får man läsa om en Runar som... Jag åtminstone inte, jag trodde inte riktigt att du var så. Att du var sånt busfrö och att du alltid skulle testa gränser. Och att det är jättespännande och att du är så utelämnande. Ja. Det blev jag också jätteförvånad över. Ett kärleksfullt sätt. Ja, alltså, sån är jag. Alltså, jag försöker alltid att vara äkta och ärlig det jag gör. Vilket innebär också att jag visar mig både mina starka sidor och svaga sidor. Och jag vill vara transparent och jag vill också, som ett judiskt ordspråk säger ifrån Bibeln, att jag vill vara en bok läst och känd av alla. Så att jag vill äga min egen historia och jag vill liksom ta död på alla de här myterna som finns i media som är sjuka och som är bizarra. Nu när jag kom ut nu så har jag ju tagit del av vad som har skrivits om mig. Mm. Både i kvällspress och veckopress och det är ju alltså från A till O så är det bara trams och lögner och fabriceringar hela vägen. Så att det är skönt att äga sin egen historia. Mm. En sak som jag tänker på, du är ju en person som har mycket energi i kroppen. Du skriver i boken att du inte har ADHD, Nej, men du har mycket energi. Och min fråga till dig, är det några projekt du har planerat framöver här som du vill berätta för lyssnarna om? Ja, det är en hel del faktiskt. Det är, förutom att jag har ett antal böcker som ligger här i pipeline. Så, 4 totalt? Ja, det stämmer. Ja. Än så länge. som det ser ut nu så ska jag ut på turné i Sverige. Med åtminstone en, eller förmodligen ett par stycken väldigt kända och högprofilerade andra personer. Som jag tror kommer att bli en väldigt spännande och intressant resa. Så att turnén kommer förmodligen att heta En fängslande kväll. Ja, det är ett passande namn. Med då mig själv och ett par andra. Inte avslöja vilka personer det är? Nej, det kan jag inte göra ännu. Det är en liten cliffhanger kan man säga. Ja, det kan man säga. Men, okay. Men det är personer som har en historia som har också saker och ting att komma med som är minst lika intressanta som mig, om inte mera. Gud vad spännande. Men man säger, då är det 2 eller kanske 4 böcker. Du kommer att ha en liten turné här
Är det någonting annat som du kommer att göra? Du har ett kamerateam efter dig lite till och från här som försöker dokumentera det du gör nu efter att du har kommit ut ur fängelset. Ja, alltså dels är det nu inspelning inför en kommande dokumentär. Mm. Sen så har jag sålt rättigheterna. Det var ett filmbolag som ville ha filmrättigheterna på boken. Så att det kommer en biofilm. Aha. Om mitt liv. Det känns, alltså bara säga det känns surrealistiskt. Men tydligen så är det så. Så ja, men gud vad häftigt. Så att filmmanuset, eller det första utkastet, det är klart. Så att det är, om några veckor nu så är det filmfestivalen i Cannes. Så att det händer ganska mycket. Oh, gode gud. Avslutningsvis, nu har du kommit ut, du har varit ute i 19 dagar och du skriver i boken här om att dina tre barn som du älskar oerhört mycket, vilket vi alla föräldrar naturligtvis gör. Eller hur? Och en utav dina barn, din son Amadeus. Jag har tre söner. Ja, men en utav dem. Ja. En utav dem. Ja. Han är jätteduktig på fotboll. Mm. Han är med i Brommapojkarna i Allsvenskan. Just det. Och ni har tittat mycket på matcher. Har du hunnit kolla någonting på fotboll? Absolut. Redan? Ja, det var ju Svenska Cupen här mot Örebro här nu för ett par dagar sedan. Så att jag har redan varit och sett flera matcher självfallet. Så att jag är en engagerad pappa och en stöttande sådan. Så att, var alla sönerna med då? Nej, det var bara jag faktiskt. Det var ju svinkallt. Jag höll på att frysa ihjäl så att de fick vara hemma. Och de var sjuka också faktiskt. Men hans framgångar är imponerande och jag är ju extremt stolt av honom. Så att när jag för några år sedan, när han var mycket mindre, så var det löpsedlar på att Runar sålde Amadeus. och då hörde du med till historien att jag hade en båt som hette Amadeus. Ja, okay. Men nu kommer han nog säkert att bli såld här på riktigt. På riktigt. till någon klubb. Så att, men jag hoppas att få honom här hemma i Stockholm så länge jag bara. Var du duktig på fotboll själv när du var ung? Nej, inte ens i närheten av honom. Absolut inte. Så det är ingenting han har ärvt ifrån dig? Han har ärvt vinnarskallen. Vinnarskallen? Ja, och sen så har jag använt honom som vad ska jag säga, använt all den mentala träning som jag har gett till kunder och klienter inom våren, det har han fått gratis. Så att han är en fantastisk fotbollsspelare och han är en riktig gladiator. Så att, han är proffsutbildad utav Runar Sögaard. Ja, kanske man kan säga. Ja. Men framförallt han är enormt begåvad och han är extremt hårt arbetande och satsande. Jag tänkte vi skulle avsluta med att du själv fick säga några ord till de som lyssnar på det här programmet. Gärna någonting om frihet, men du väljer helt själv. Oj, den såg jag inte komma som en viss statsminister blev känd för att säga. Ja. Nej, men mycket handlar ju om det här att ha mod. För mig är mod A och O i våra liv. Vi måste ha mod att stå för någonting. Vi måste ha mod för att tro på någonting. Vi måste ha mod att uttrycka våra övertygelser och att skapa förutsättningar för kommande generationer, våra egna barn. Att skapa en bättre värld och en värld som det kan finnas frihet att kunna yttra sig, att kunna påverka, att kunna göra vad de själva önskar och vad de själva brinner för. President Reagan sa att frihet, sa han, den är inte längre än en generation bort. Alltså, på en generation så kommer man förlora friheten. Den politiska friheten, den religiösa friheten. Liksom, det här är någonting som är otroligt viktigt och extremt betydelsefullt. Att vi står för frihet och vi sprider frihet. Sen har vi alla olika förutsättningar att kunna nå ut med budskapet, men man kan, åtminstone kan man börja med att stå för vad man tycker, stå för vad man tänker, stå för vad man menar. Och inte bara lyda minsta motståndets lag. Att så fort man stöter på lite motstånd så backar man. Mm. Det är någonting som jag tror att det är hög tid nu för att ändra på. Och verkligen för en gångs skull, någon gång, tro på någonting och våga stå för det. Och inte backa för vare sig cancel culture, politiskt korrekthet, oavsett vad det är för någonting. Utan var dig själv, stå för någonting och backa inte om någon
eller några andra inte tycker det samma som du. Tack så jättemycket för att du kom hit, Runar. Ja, men tack själv. Tack så mycket. Tack för att du fick komma. Mm. Gillar du det vi gör? Vi behöver din hjälp för att bygga Sveriges största nättidning för att bekämpa globalisternas försök till ett slaverisamhälle. För yttrandefriheten och mot den totalitära globalismen. Hjälp oss genom att swisha en gåva till numret nedan eller gå in på vår hemsida frihetsnytt.se och sprid våra artiklar. Tack för ditt stöd.